Villa Linköping tilldöms en straff. Ytterligare 30 sekunder att spela innan matchen är slut. Och där är matchen över och vi gratulerar hemmalaget till en seger med 3-1. Vi tackar spelare, ledare, domare för dagens match och publiken för oss. Och hoppas ni får ha en härlig lördagkväll. Och är ni sugna på mer bandy så klockan 14.00 imorgon då möter Kolibés A-lag i Nässjö här på Arcana. Välkommen tillbaka imorgon klockan 14.00.